Hej allihopa, Linda Hallberg här. Idag så ska jag visa er hur man kan göra en ganska klassisk brudmakeup och lite tips och tricks på hur man ska göra för att sminket håller bättre under dagen. Så det är bara att hänga på. Jag glömde en sak, jag ska visa frisyren också som är lite bohemiskt, slarvigt uppsatt med lite blommor i. Jag ska börja med en primer. Och då använder jag NYX Eyeshadow Base, HD Eyeshadow Base, och lägger på ögonlocken. Och den kan man antingen smudga ut med en pensel eller sina fingrar. Jag väljer att jobba med pensel. Och det här är för att brudmakeupen ska hålla hela dagen och hela natten. Och det är jätteviktigt att använda en primer under för att inte makeupen ska falla ner och bli tråkig. Så, nu ska jag börja med makeupen. Och då kommer jag först använda mig av en skugga från Youngblood som heter så mycket som Heather Smoke, som är lite kall lila. Lila är en väldigt populär färg när man snackar brudmakeup. Om man inte vill ha brunt och grått och så vidare så vill man ofta ha lite lila i sin makeup. Och det kommer jag jobba med nu. Så jag börjar att lägga lila skuggan i yttre ögonvrån. Jag suddar den lila skuggan uppåt och lite utåt. Så, och nu kommer jag att använda en lite ljusare skugga från NYX som heter Ultra Pearl Mania, och jag vet faktiskt inte vad den heter för att jag har lyckats ta bort etiketten. Men den är ljusrosa och jag kommer lägga den in i inre ögonvrån. Jag använder samma pensel. Så. Och jag kommer göra det mörkare på ögonlocken, men först ska jag börja att jobba lite under ögonen. Då kommer jag använda svart kajal. Lägger ungefär till hälften. Och sen så kommer jag att sudda kajalen. När man gör en brudmakeup så kan det vara viktigt att tänka på att man kanske får lägga på lite mer makeup än vad man egentligen vill ha. Eftersom att när man blir fotograferad så försvinner ungefär 50% av makeupen om man blir fotograferad i blixt. Och man har ju fotografierna som minnen för resten av livet sen, så det är ganska nice om sminket ser bra ut på bilderna. Jag lägger lite svart ögonskugga precis i ytterkanten av ögat för att fixera kajalpennan. Och sen så kommer jag fortsätta använda den lila skuggan och fixera under resten av ögat och liksom tona ut det under till. Nu så lägger jag även lite svart ut i ytterkanten av ögat för att få lite mer djup. Ska jag byta pensel och bara sudda ut det lite grann.
Så. Jag ska även lägga lite kajal i ögat. Och det är Glow Minerals Precision Eye Pencil i färgen Peach. Och den lägger jag i vattenlinjen för att få en större blick och en klarare blick. Och det här är någonting man kanske får ha med sig i väskan. För att det kommer förmodligen att försvinna lite under kvällen eller under dagen. Så nu så ska jag lägga eyeliner. Det här är Makeup Stores Cake Eyeliner som jag tycker är allra bäst och lättast att göra raka linjer med. Blir eyeliner lite kladdig precis ut i kanten så är det jättelätt att rätta till det sen. Jag ska visa er hur man kan göra. Så, nu har jag lagt eyeliner. Då tar man bara sin concealerpensel som man kanske fortfarande har lite concealer på sen man la basen. Och drar som ett streck precis under eyelinern så blir den knivskarp. Sådär. Nu så tänkte jag att jag ska göra en fransmarkering för att få en mera liksom intensiv look. Tar jag mascara, snedställd pensel och målar mellan fransraden och eyelinern. Eller mellan ögonfransarna och eyelinern. Och det här är faktiskt jättemycket skillnad. Så glöm inte fransmarkeringen. Så. Nu så kommer jag att lägga lite mascara. Och då lägger jag Elizabeth Motts mascara It's So Big. Och jag har redan fuskböjt mina ögonfransar så jag kommer att måla på som det är. I en brudmakeup så är det jätteviktigt att man har vattenfast mascara eftersom att man förmodligen kommer gråta en skvätt eller typ ett helt vattenfall. Den här är inte vattenfast tyvärr, men ni fattar grejen. Så vattenfast mascara är att föredra. Och även om du är gäst på ett bröllop så kan det vara bra med vattenfast mascara för du kommer nog troligtvis att gråta ändå. Jag ska sätta lösögonfransar också. Bara för att få en ännu mer intensiv blick. Så, nu ska jag på med lösögonfransarna. Jag kommer välja ett par som heter Siren som kommer från House of Lashes. Och de kommer jag sätta fast med ett latexfritt ögonfranslim också från House of Lashes. Går att beställa från USA. Finns inte i Sverige tyvärr. Det är värt det. Så. Vänta lite med att sätta fast fransen när du har lagt på limmet. Du kan sätta fast med pincett och du kan sätta fast med fingrarna vad du nu känner att du vill göra. Men vänta en liten stund just för att limmet ska hinna torka lite för annars så kommer du aldrig få på fransen. Du kommer bli frustrerad och sen kommer du liksom typ skita i det istället. Ögonfranslim är också ett tips att ha med sig i sin lilla brudväska. För att även om man sätter fast fransarna ordentligt så kan man inte garantera att ögonfransarna kommer sitta hela dagen och hela kvällen. Det kan vara så att man behöver dutta till dem någon gång ibland. Yes. Nu har jag äntligen fått dit dem som jag vill. Och när jag känner att de är fast så kanske jag tittar på mig själv och bara nej men jag vill ha lite mer ögon. Och då kommer jag att jobba ut det mörka lite till utåt och lite uppåt. Ögonsminkningen försvinner lite grann när man får på fransar. Och då brukar de flesta vilja ha lite till ögon bara för att få det lite mer intensivt. Och även under till. Och nu använder jag bara den svarta skuggan som jag använde förut.
Det här sista fixet tycker jag är jätteviktigt så att man verkligen får allting perfekt. Så att man liksom känner att det ska varken vara mer eller mindre, utan nu är det perfekt. Och jag känner snart att jag är där. Så jag ska lägga lite till av den rosa skuggan i ögonvrån. Som jag för övrigt spillde ut på halva golvet här nyss. Förut, det missade ni. Så, jag känner mig nöjd med ögonen. Så att nu så ska jag gå på läpparna. Och jag kommer använda en ganska egentligen neutral rosa färg på läpparna från Oslo Airlines som heter FBU. Bara för att få en, ja men som att jag framhäver min egen läppfärg ungefär. Fast lite mer rosa. Så. Och sen så, det sista jag kommer göra där är att lägga på lite rouge, lite highlight och sånt där. Och då lägger jag från Glow Minerals en rouge som heter Rosebud. Så. Och sen lite highlight och då använder jag Youngbloods Lunar Dust i färgen Twilight som är en väldigt ljus, väldigt skimrig och jättefin highlight som jag använder typ till allt. Highlighta kindben lite grann. Lite på näsan, lite i pannan, lite på hakan. Bara för att få ett schysst glow. Så, där. Då känner jag mig färdig för att gifta mig. Gillar ni det här så får ni inte glömma att gilla klippet och så får ni inte glömma att prenumerera på Bangel Beauty, så syns vi nästa vecka igen. Ha det så bra, hej då!